Hej och hallå hejsan, välkommen till en ny mukbang-video. Idag har vi en liten brunch här. Så vi har nudlar, prinskorv, fläsk och ägg. Och en som, jag vet inte vad. Är det någon som vill ni ha lite nudlar? Mm. Nej, det där är min. Är min då? Ja, den här var Christians. Jag hade den bredvid. Varsågod, krille krull. Och sen finns det här. Men då måste ni hem. Oh my god. Hur mår ni? Vi mår bättre. Det är inte 100% bra än, men det är bättre. Jag känner mig matt och slapp. Om man så kallar det för. Efter den jävla covid. Men det är bra. Eller bättre. Jag hörde att det är många som har frågat varför jag inte gjort en mukbang. Men det är för att jag har legat som en säck potatis med skiten här. Orkeslöshet och trötthet och matthet och det. Och sen har jag med min lille man här. Och sen ska jag säga till er en annan sak. Jag vill säga en annan sak. Jag blir lite ledsen faktiskt på människor som sitter och kastar massa skit på David för att vi sitter och har en jargong som vi alltid har i den här familjen. Vi sitter och skojar, vi kan kanske verka respektlösa och sådär, fast det är inte det handlar om. Vi skojar med varandra. Jag tycker ni ska sluta hoppa på David och säga en massa konstigheter för att det liksom stämmer inte. Det här är som vanligt då. Att ni bara antar. Även fast vi talar om hur sakerna ligger till. Visst, han kan vara lite respektlöst ibland. Sådär när man har sagt att liksom sluta och så fortsätter han sådär. Så det har du ju hållit med också om, eller hur? Men utöver det så är det faktiskt bara en vanlig jargong som vi har sinsemellan familjen. Och det är såna här vi är. Vi driver jävlas med varandra, kan vara lite respektlösa till höger och vänster. Men alltså det är ingenting som är seriöst och allvarligt. Lite äggröra och flareberry. Så David, kan jag så ärligt säga. Han vill ju helst inte vara med på mukbang nu därför att han känner sig illa behandlad av er som gnäller. Och det tycker jag är dåligt. Jag menar, om han skulle ha varit som ni säger så skulle jag kunna säga det rakt ut att det är så det är. Jag har inga problem med det. Men nu är det inte så. Så att jag tycker ni ska vara snälla mot David. Vad gott det var med... Vad fan var det risnudlar här? Glasnudlar. Du får prata David. Det är de som beter sig som ass. De som gnäller över hur du är. Jag menar, du är inte alls som de säger. Vi försöker bara ha roligt och skoja, eller hur? Eller? Ja. Sen kanske det verkar vara som att det är liksom respektlöst, fast det är inte så där. Hade det varit det så hade jag sagt ifrån på ett annat sätt. Alltså vi äter våran brunch nu. Vi har inte ens ätit frullebulle. Och klockan är 11:30. För vi vaknade sent idag. Sen att vi... Det är många som reagerar på att vi äter från samma skål med gafflar hit och dit. Men det bryr inte vi oss om heller. Vi är sådana. Vi är inte basilskräck i den här familjen. Inte gentemot varandra i alla fall.
Och jag hoppas att ni mår bra allihopa. Och att ni kommer ha en bra dag. Jag blir mätt redan. Ska du inte äta mer än det? Ja. Gör det du. Får jag säga en sak? Mm. En sak. Va? Folk bara böla på att jag med det här. Jaha, med hunden? Ja. Ja, just det. Folk tjatar om det hela tiden och det stör mig. Kan jag säga det nu? Ja just det, det var det du berättade, ja. Att folk tror att du ska äta upp våran hund. Mm, alltså, det och bara, att, vet jag, om... att jag sparkar dem. Nej, det gör du inte. För hade du gjort det så hade jag blivit vansinnig, och det vet du. Mm. Det hade du inte. Den gången när jag tog ut de två. Ja, du tog ut de två ifrån rummet, men du sparkade dem inte. Jag satt ju och såg vad du gjorde. Ja. Det där är bara bullshit. Men får, alltså, och sen sitta och snacka om att du ska äta upp ens hund. Alltså, kanske har skojat om det, men det är ingenting som man skulle... Han älskar djur, Andreas. Jag vet inte vad det är för fel på er. Nej, för det är någon som sa... Någon frågade, kan du äta hund eller tacos? Så jag bara, ja, det kan jag göra. Men sen... Förra videon, efter, inte den här videon som kom, men den efter, så sa jag, nej, jag tänker inte äta hund. Alltså, ni måste ju ha skämtat. Det kan jag inte mena allvar. Nej, jag bara, nej, för det är inte min grej att äta sånt. Men snälla, varför ska vi äta hund? Eller varför ska du äta... Ja, jag skiter i, men jag skulle aldrig göra det. Jag älskar djur för mycket för att kunna göra en sån sak. Nej, men det är det enda som man kan äta djurs pulkulle. Ja! Men det enda som blir jobbigt... Nej, personen gjorde ju det för djurs pulkulle. Ja, jag vet. Men det enda som blir jobbigt är att de pratar om att jag har sparkat på dem och såna grejer. Men Andreas, försök att liksom, försök och släpp det. Därför att de vet ingenting. De vet ingenting. Jag kanske råkar säga en sak i din video som inte var med mening. Men sen blir det värsta jävla dramat om att, att de hörde de pipa, jag bärde upp dem och tog ut dem. Ja, men det, jag såg ju att du gjorde det. Och sen är ju de också så att de piper ju. Att de inte var själva. För att de inte fick vara med mig. Mm. Eftersom att jag höll på att spela in och jag bad... Eller du, jag hade ju bett dig innan att ta ut dem. Ja. Krille Krulle. Mm. Nu var det liksom korv till kulin här. Men för han en korv. Och förresten, ja, det är inte mina hundar eller min hund, det är din hund. Ja, det är min hund, ja. Så de ska inte skriva att det är min hund, för jag har ingen hund. Nej, men de tar väl det som våran eftersom att vi bor tillsammans. Ja. Det kan väl det som de tänker kanske. Mm. För jag skulle aldrig acceptera att någon gör illa någon djur, kan jag säga. För fan, jag skulle aldrig göra. Ja. Här, ge Kelin också. Han kan få korv. Jag älskar det här fettet när de där typ här knapriga. Ja. Jag dorsar inte av så mycket fett. Ja, men sluta nu. Bacon är, eller, vad heter det? Fläsk. Fläsk är så här. Det är som bacon. Enda skillnaden är att de är tjockare bara. Och mer fläsk. Nej, det är det inte. Mer fett menar jag. Nej, det är inte här. Det är samma. Alltså baconen är tunnare. Gud. Ska inte du ha mer nudlar, kille? Nej. Nej. Vill du ha den här? Nej. Vill du ha den här? Jag vill inte ha mer. Vill du ha den här? Jag är mätt. Nej, jag är mätt. Jag vill inte heller ha den här. Kolla, äcklig. Alltså, det är inte... Ge mig den då. Vadå äcklig?
Nej, det är bara den kall. Kallna, det blir lite fett på. Mm. Och för det första... Eller för det andra, men ja, första, andra, whatever. Jag har inte båda hundarna kvar heller. För att jag kände att det tog mig vatten ur huvudet att ta två valpar. För det har varit väldigt mycket, extremt mycket jobb. Och jag jobbar och jag har för sig killar som hjälper mig gärna på jobbet. De går ut med honom och leker med honom och allt. Så att jag valde att sälja en. För att en känner jag är lagom. Mm? Korvar. Va? Kan du? Ja. Mm. Vill du ha korv? Inte din korv då. Den behöver du inte äta med den här korven. Vadå? Om ingen ska ha någon mer så kan vi ha en. Där kan ni. Men ge. Men är det ingen som vill ha mer korv så ger ni. Vill ni ha korv? Korv? Nej, jag vill inte ha mer. Ingen vill ha korv. Kom in i. Släpp ner då. Ja, men korven pratar vi om. Ge han en ägg från fisan som fanns sen. Ja. Det kommer ju att ta illa. Han får äta korv. Det räcker. Tuff. Nej, jag ska fast jag är mätt. Prinskorv! Eww! Nini! Kelini! Kelini, kom! Men får han gå runt hit och ställa sig här så kan du ge han. Nej, men här. Kolla ni! Var en dag ska jag vita. Kolla ni! Han kommer inte fatt, jo. Kelini, kom! Här! Och får han och... Här, kom! Här! Dina ben i vägen. Här, gubben! Här! Får honom att hoppa upp här. Hoppa upp! Kom, här! Upp! Kom då, gubben! Upp! Men sluta och tack! Alltså, måste du skjuta ner mina kläder? Kling här! Gör så här. Här! Ta den då! Varsågod! Här, kom! Du brukar alltid hoppa upp. Varför gör du inte det nu då? Kom in här. Upp. Så, jag duktig kille. Här är min bebis. Mm. Får jag äta mer korv? Jo, vad god. Mera korv. Och så luktar det så gott. Mamma duschade idag. Det luktar jättegott om det. Kom då. Här är ni. Ta den. Hoppa upp. Här ser ni. Upp. Kom då. Upp. Duktig killen. Hoppa. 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 Ja, men så, har du lugnt? Du är för snabb. Så, nu fick ni se min baby. Duschat honom och det idag. Nu får du lukta gott, min älskling. Duscha med hunden. Mamma. Lukta så god shampoo och balsam på din päls. Jo, då går du lite kort. Kort. Ja. Åh, gud. Men hur som helst, jag hoppas att ni har haft en trevlig... Andreas Reich. Ja, att ni har fått en trevlig matstund. Skit i det. Med oss tar jag mer fast jag är mätt, men skitsamma. Jag vill inte kasta. Mm. Och vad heter det? Hoppas som sagt att ni får en trevlig... Jag har haft en trevlig brunch med oss. Och du behöver göra mer. Och att... ni har träffat min lilla baby. Och David, skärp dig. Jag måste få bort... Ja, men då får du slippa av den då. Nej. Hä? Nej, är du galen? Jag vet, ni stark. Jag är du tokig eller? Sånt galen människa är jag inte. Ja, baby. Jag har inte djurplågor, jag älskar djur. De är bästa som finns. Ja, titta. Visst är han söt, min älskling.
Men i alla fall, fortsätt. Berätta om historien när vi såg det där och han väcker oss. Aha, okej. Okay. Han vill att jag ska förklara vad den här lilla hand, den här lilla fyrbentingen gör på morgonen. Okej, okay, det är så här. Så att jag ligger och sover med en CPAP-maskin. Det är därför hon har hennes läppar. Hon har gjort läppförstoring. Ja, det där, för att, ja, det ser ut som att jag gjort läppförstoring, men det är inte det. Fortsätt bra. Ja, ska jag ta min läppsyl här. Alltså, lägger mig på kvällen med honom och han sover som en stock vid mig på kvällarna. Sen ligger han där till nästa dag. Och sen, så fort jag tar av mig den här masken som jag sover med, den här CPAP-maskin, eller CPAP-masken, då är det precis som att då vet han att nu vaknar vi. Nu är det dags att vakna och nu ska vi härja. Det första han gör, det är liksom oss, han ligger vid mina ben, alltså nere på sängen, och så första han gör det är att kasta sig upp på mig, över hela mig så här, och så ska han gosa precis som en katt, alltså dra in huvudet i en så här. Nej, du kan inte ta det där starkt, älskling. Och så borrar han in huvudet i mig så här, och så rullar runt som en kattunge liksom, och gosar och vill ha kärlek det första han får på morgonen. Och det gör han ju. Sen brukar jag upp på toaletten som alla andra människor. Och så går jag ner med honom och går ut med honom det första jag gör. Sen när han har fått gjort sitt så blir han så lättad liksom och glad. Och ännu mer härrig. För han liksom... Går vi upp på övervåningen igen så brukar jag vilja ligga och prata med David eller sånt där. Och då är han helt plötsligt på världens jävla hyllekumör. Så han börjar hoppa på David. Han borrar in huvudet. Han nafsar på han lite för att väcka honom. Han drar av han täcket. Han biter, alltså inte hårt, utan han nafsar så här precis som när de leker. Honom på benen. Som inte gör alls ont. Nej, det gör inte ont. Men det kicklas ju. Ja. Och så biter han David i benen. Och så han ligger där och asgarvar och bara härjar. Och då blir han ännu mer uppspänd. Så att han fortsätter ännu mer och bara... Åh, så här. Leker och leker och leker. Så han, då blir det liksom att när han och jag är vaken, då ska alla andra vara vaken. Och sen blir jag trött som rör. Vi kör brottningsmatch. Precis. Och sen kör ni brottningsmatch, du och Killini. Lite grann. På morgonen. Ja. Så att, vad heter det? Oj! Nej, men jag ja, men det är massage. Ja, men i alla fall. Så de har en brottningsmatch på morgonen. Han hoppar på honom och nafsar han i håret och nacken och benen. Och David försöker lägga sig under täcket och, vad heter det, gömma sig. Och då tar killen tag i täcket och sliter av honom den bara för att han inte ska ligga där. Och de har jätteroligt på morgonen. Egentligen borde man spela in det, men man har ingen lust att visa sig så där direkt. Men hur som helst då. Men i alla fall, vi har alltid lekstunder på den morgonen här. Vet du, när alla vaknar. Så fort min mask går av, då är det igång. Då vet han att jag är... Är vaken och då ska alla vara vakna. Rappare. Men det gör inget, min älskling. Det gör inget. Tänker bli rappare. Ja. Tänker bli en rappare. Men hur som helst. Sådana månader har vi nu för tiden. Att man blir väckta och kan inte lämna sig fri. Och nu tycker han är vaken och pigg och ska alla andra vara det med. Så att det blir vi. Det får vi stå ut med. Och det gör inget. Han är så god. Min lille plutten. Ja. Min pluttigt och god. Oj. Men i alla fall. Jag hoppas att ni har haft en trevlig stund med oss. Och att vi. Äter lite gott tillsammans. Lite nudlish och allt det där. Sen fyllde min syster år igår. Och jag tänkte att vi ska ha en liten party för henne. Och. Hennes kille och jag har planerat en överraskningsfest lite grann idag. Jag gör en köttgryta med ris och ska göra en tårta till henne. Och så kommer han med lite tilltugg och ba. Ska du släppa den här idag? Ja, ikväll.
Ja, det är klart jag ska släppa den ikväll. Jag tror jag ska säga det här och släppa den ikväll. Och innan hon själv vet att det går ju inte. Men i alla fall, fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera. Glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Och jag hoppas att vi ses snart i nästa video. Ni får ha det så bra. Älskar er. Glöm inte det. Puss, hej!